Kan vi inte göra om allt? Står det verkligen så? Ja. Okej. Okej, vadå? Okej. Vi tar om det. Jag vet inte vad som är slutet. Slutet? Ett happy end? Kanske. Om det passar in förstås. Okej, vi börjar om. Har vi olika manus? Här står det slut. Vad ska jag säga då? Okej, vi börjar om.